Jag befinner mig i anslutning till en så kallad mataffär. Jag tänker inte säga vilken, av olika anledningar. Nästa konstiga ord är ordet naturligt. Ifall man går in i en mataffär, vilken som helst, så kommer man, om man har tur, hitta ett, alternativt två, föremål som är naturliga. Ordet naturligt är ett väldigt konstigt ord. I mataffärerna då, så kan man, om man har tur, hitta vilt kött eller vildfångad fisk. Alternativt fake, rakt av. Så när då tillverkarna ljuger och säger att det är naturligt och så vidare, så är det absolut inte tal om att det är naturligt, utan det är modifierat av människan, påhittat, fake, låtsas, inte på riktigt, matrix. Ett väldigt konstigt ord är ordet naturligt, eftersom det i regel inte innebär någonting. Ni behöver inte tänka så mycket på detta, för nu har ni ju sanningen här. Adjöss och goodbye. Bye.